Släppa din hand och se dig gå åt ett annat håll. När vi precis har träffats, du och jag. Har du också tänkt på ibland att ingenting spelar någon roll? Och att imorgon är en annan dag. Starten i lopp 7 går om 3 minuter. Klart. Ett. Två. Kör. Invändigt ett favorite picture. Utifrån kommer 5 Beauty Kronos. 5 Beauty Kronos upp utvändigt om ett favorite picture, tar också över täten. Vi hade galopp i inledningen för 6 Panzer Battalion. Där framme nummer 5 Beauty Kronos. Leder med nummer 1 favorite picture, där bakom som tvåa som tredje 8 Bolt Kronos. Först i andra spår nummer 2 Perfect Graduation. Där bakom även nummer 3 GK Justus. 500 meters passering, halvvarv på en 18,8. 4 på innerspår, 9 John Jupe, följt av nummer 10 Saga Rib. Längre ner invändigt läge 7 Jesus of Cool. I andra spår följer 11 Dakar, följt av 12 The World is Mine. Galopp hade vi för 11 Dakar. Kommer ur svängen här med 5 Beauty Kronos där framme i täten. På väg upp för att passera 1000 meter under avancemang nummer 12 The World is Mine. 1000 meter travas på en 19,3. Ut på slutrundan då med nummer 5 Beauty Kronos i täten. Har 12 The World is Mine på utsidan, det bakom nummer 2 Perfect Graduation. Strax ut på den sista bort i långsidan, ryggledaren för ett favorite picture. 8 Bolt Kronos följer sedan där bakom. Som trea på innerspår. Provar längre ner via tredje gör 10 Saga Rib. 600 meter hem med nummer 5 Beauty Kronos där framme i täten. Leder när vi ska in i den sista svängen, ett favorite picture följer i ryggen. I andra spår nummer 12, The World is Mine. Fram som fjärde 10, Saga Rib. Där bakom nu även nummer 8, Bolt Kronos. Som är på gång längre ner men har en bit fram till den ledande 5, Beauty Kronos. 5 Beauty Kronos, 12 The World is Mine. Mitt i banan kommer nummer 8 Bolt Kronos. 8 Bolt Kronos närmar sig ordentligt här den sista biten. 5 Beauty Kronos, 8 Bolt Kronos kommer upp på utsidan. Invändigt 5 Beauty Kronos.